Hejsan alla! Nu är vi alltså framme på avsnitt 6, fast som egentligen är avsnitt 7, av En skånskare syn på världen. Ja. Vi hade ju ett specialavsnitt, Guldtuben, men det räknas inte riktigt. Nej, men vad heter egentligen den här? Du sa en skånskare syn på världen. Ja. Är det inte en skånskare syn på livet? Nej, världen är det. Är det det? 100% säker. Oj. Ska vi se. 100% ett. Världen, säger du. Yes. Ja, det var det. Ja. Någon gång har jag sagt livet. Livet har du sagt, ja, det vet jag också. Men vad fan, det är ju samma sak. Ja. Utan världen så hade vi inte levt. Nej, och då hade man inte levat. Så då hade man inte, då hade ingen brytt sig om vad man hade kallat det för. Nej, så är det. Ja, yes, det var ett tag sedan sist vi satt där. Det är det faktiskt. Det har varit lite segt med uppladdning av videor. Mm. Hade jag nog velat påstå. Mycket som har hänt. Mm. Men segt material. Så, ja, det är mycket att gå igenom just nu från Easter Head Hunt. Det är en och en halv timme klumpar som man bara ska sitta och kolla igenom och ta ut vad som är intressant att titta på. Ja, exakt. Och just den tvåan är riktigt seg. Där vi bara har Silk Road. Ja. Uff. Ja. Ja, den jag öppnar upp det, sitter en kvart, sen bara... Ja, jag drog mig igenom den ganska hyfsat effektivt, bara liksom satt och så bara, men nu jävlar i det. Ja, det är riktigt säkert. Ja, men idag ska vi prata om videor som vi har släppt. Ja. Och vi ska prata om frågor, FAQ. Ja. Eller lite grejer som... Inte FAQ. Nej, det är frågor som folk har ställt. Q&A heter det ju. Ja, alla dessa. Det är sådana fräcka namn. Ja. Och sen så lite grejer som hänt i veckan för oss. Eller under tiden, jag vet inte, det har... Nej, det har nog inte hänt så mycket för mig. Nej. Sen sist egentligen. Du gjorde i alla fall en whooping-video. Ja, just det. Där du åt snabbare än mig. Ja. Det var kul för dig. Ja, det hade jag faktiskt aldrig trott att jag skulle göra. Nej. Jag hade jag fått en ny chans så hade jag fortare. Ja, jag kan... Mycket träning, mycket teknik bakom alltså. Mm. Min teknik sabbade jag direkt på första tuggan. För jag tog alldeles för stor tugga. Som jag sen bara tuggade två gånger. För jag tänkte att det går rätt lätt att svälja. Men det satt sig i halsen. Så jag höll på att kvävas. Alltså. Ni höll på att bevittna damveterans död. Och jag tog för stora tugga hela tiden. Ja. Så jag hade munnen full hela tiden. Jag kunde liksom inte nyttja mina käkmuskler. Jag behövde bara putta rätt allting med tungan hela tiden. Ja. Det var svindåligt. Ja, det var... Det var jag... Jag såg någon på deras hemsida, när det är en grillat by bk.se. Ja. Någon kille som var typ, ja, 12, åt snabbare än mig. Ja, men den har jag nog också sett för du kommenterade den videon. Ja. Katastrof. Och sen släppte vi sista videon med Karalis. Ja. Och det var mycket uppskattat. Ja, hela konceptet. Det är nästan 500 likes på den. Ja. Det är någon slags rekord på en vanlig sån. Battlefield-video. Ja, det har inte jag tittat. Jag är inte så mycket... Nej, jag kollade nu sist. Igår kollade jag. Ja. Vi har ju annars... Vi brukar inte få så mycket likes liksom om man jämför med andra YouTubers. Nej, men vi har inte... Vi pushar inte. Alltså, för nej. Vi tycker väl mer att gillar folk så gillar folk. Ja. Alla andra som ligger i samma storlek som oss, andra svenska, de får jättemånga likes. Ja. Men de säger det i början på videon, i mitten och i slutet. Ja. Och skriver det i beskrivningen över så också att de vill ha likes. Ja. Så då lägger vi folk in för att de ja. Men det blir ju typ bra publicitet. Det syns ju i mångas flöden. Ja. Ja, det gör det ju. Man märker ju det som Frankie droppar en like på en av våra videor. Om ja, det är ja, Battlefield. Det är ju så sjukt, ju. Då blir det ju en explosion direkt liksom. Det är nu alltså bara, det är nu alltså vi bara spelar med Karalis. Lägger Karalis och någonting. Ja. Går alla hans följare in och bara älskar på honom. Ja, exakt. Men lite mer med honom hade vi gärna gjort. Ja, och någon annan för den delen också. Mm. Vi har lite mer samarbete. Ja. Snackar ju med lite splejsnubbar. Mm. Det har inte blivit än. Nej, det har inte blivit så mycket med det. Men det hade varit skitkul. Det får vi ordna. Ja. Och Krallis hade upp en Battlefield-video nu häromdagen också. Jag såg lite på den. Så han är sugen igen. Ja, det är fan skitlänge sedan man spelar med honom. Ja, det är början av mars typ. Ja. Sen har vi bara haft material att leka med länge så därför har det spridit ut sig. Ja, visst verkligen. Men, sen snackar vi om Guldtuben i en podcast. Bara vi kan inte snacka om igen utan det kan de folk lyssna på om de vill höra det igen. Ja, det var ju vad vi hittade på och hur vi tog oss dit och vad vi gjorde. Och ja, hur vi träffade. Hela balletten.
hela baluban. Ja. Sen gör du lite sån teaser. Ja, en kort teaser bara med ljud från Isra. Ja, det var mysigt tyckte jag. Så det är lite, där vi gjorde en teaser inför förra året Isra Headhunt också. Mm. Men där var ju till och med ett klipp med. Men nu var det bara arga rop och en skottljud typ. Ja, en mashup helt enkelt. Så att, Mashup International. Och det var rätt lätt att hitta. Alltså det var så att öppna en film. Så spolar man fram en minut och så. Åh, vad fan! Och ja. Sen så tog, ja, perfekt, klipper, lägger in ljudet. Och sen så tog man bara satt så, den. Och så tog man ett klipp och så var det perfekt med ljud. Ja, det är vi duktiga på. Att dra till med sådana. Ja, vi får ju hoppas att folk gillade Easter Headhunt. Ja, det var tyckte ju, det var kul att lira. Ja, och att nu spelar vi in samtidigt som vi streamar också. Så att det blir en liten sån summering av streamen som kommer upp nu. Best of streamen. Ja. Utan alla kommentarer om streamen. Ja, exakt. De tar man ju bort när man svarar på en fråga helt rakt ut i luften liksom. Ja. Det var ju helt random annars. Ja. Sen gjorde vi en liten sån här. Jag gjorde några lite imitationer där. Ja. Några splayers. Ja, det är ju inför vårt nya nu. Att vi streamar varje söndag. Ja. Och det ska vi göra ikväll också. Ja, den här kommer förmodligen upp under dagen. Så då blir det perfekt. Ikväll klockan 7 ja. Är det stream. Mm. Det är alltså söndag idag. Yes. Den 4 maj. Så ni som hör det här. Är det inte den 5 idag? På måndagen. Nej, den 4 idag. Ja. Ni som hör det här i veckan, ni kan så inte att vi sa att vi skulle streama ikväll. För vi streamar varje söndag klockan 7. Ja. Och det är kul att streama. Nu har det blivit roligare tycker jag. För att nu har vi fått ordning på inställningar och sånt. Ja, nu funkar det liksom. Så nu är det bara till att liksom, vi har en kanal där vi testar bara så att allting ser bra ut så vi inte går live. Mm. Utan att vi menade att gå live. Så vi kan bara testa så det ser bra ut och sen så byter vi stream key och så funkar det. Men ändå när vi gick live sist så funkar inte min mic en kvart. Nej, just det. Ingen sa någonting förutom en, alltså han, Jedi Jens. Och då sa han att du lät lågt. Jag lät inte alls. Vi stänger den här streamen och drar upp den igen. Men nu funkar det. Ja. Nu är det rätt. I alla fall, Splay Gaming-imitationerna satte du ju. Ja, fast jag fick inte så mycket kommentar om dem. Nej. Det var lågt intresse för dem. Det är bara för att de som du imiterar inte har sett det säkert. Ja, de var inte intresserade av det. Sjukt förbannade kanske. Ja, sjukt. Ja, det kanske är därför vi inte gjort någon samarbeten. Det är mitt nej, fel. Tror jag inte. Sen så köttade du färdigt Easter Headhunt 1. Ja, och det gick jäkligt snabbt faktiskt. Det är ju verkligen så, sätter man sig in i det så går det jävligt snabbt. Mm. Och jag filmade ju allting som jag gjorde, förutom klippningen, vilket är ganska, alltså så, det känns som om klippning vet folk hur det går till. Ja. Hittar det bästa och sen så bara lägger man det i ordning och sen så nu så får vi ju variera. Nu har vi ju tiden att gå på hur mycket det är kvar på rundan och så tittar man där. Vem kommer först, ditt eller mitt? Ditt och sen är det mitt, två av mina, sen är det tre av dina och så varierar man där så hela tiden. I början var det bara, när vi klippte var det bara kaos i början. Ja. Då klippte vi inte alltså så rent så tidsenligt. Nej. Utan då var det bara den där och den där och den där och den där. Det men i alla fall så, att följa. Ja, nu har vi i alla fall en video som är 2 timmar lång där jag sitter och textar. Mm. Så man kan göra något kul. Ska vi se om vi kan göra någonting av det? Ja, för det är många som har velat se hur vi gör. Hur man textar. Mm. Det är jävligt avancerat. Fy fan, ja. Det är svårt. Så vi går upp lite frågor. Ja, vi har fått några frågor i alla fall. Vad har vi för datorspex? Vad säger vi på det? FAQ på hemsidan. Om oss. Ja. Eller ja, nu sa jag FAQ igen. Jag har väl fastnat för det ordet idag. Men det är det ju. Vår hemsida, om oss. Där står de. Ja. Så kan ni höra oss svara på en massa andra frågor också i vår FAQ-video. Ja, jag tycker det är så jäkla svårt att komma ihåg alla de här benämningarna. Vad man har i sin datorlåda. Sifferkombinationer av allting. Men jag har ett grafikkort i alla fall, det vet jag. Jag tror att jag har en processor i min dator. 680, tror jag. Och sen så processor vet jag inte. Det nej. Ingen aning. Man kan det för stunden när man köper det och sen så försvinner det. Nej, inte det heller. Skärmbenämning, kan du det? Vadå?
vad din skärm heter. Det är BenQ, Excel... Nej, vet fan. Nej, alltså det är så mycket sånt. Alltså, jag lägger inte det på minnet. Jag kan Nej, bara... jag tycker det. Jag kan mitt headset, Logitech G35. Ja, det är så mycket kan jag också av mitt. Men ja, nej, men gå in och kolla på hemsidan så står det där om det oss. Det får vi nog i och för sig uppdatera. För att jag har köpt nytt tangentbord. Oh! Så att... Men jag kan uppdatera det kanske. Funk KB460. Tror jag det heter. Oj då. Ja. Du som inte kunde. Sånt med röda lampor och sånt. Ja, det är fräckt. Det ska vara mitt nästa. När det går sönder ska jag ha sånt med lampor. Det är bara att slå knytnäver rätt i. Snart firar vi 5 år ihop, jag och mitt tangentbord. Vad använder vi för program när vi textar? Adobe Premiere Pro CS6. Och det säger vi också i FAQ-videon. Ja. Så det är där vi gör allting. Ja. Vi lägger bara in det programmet. Ja, båda så två. Så redigerar vi och så textar vi. Mm. Sen så är det klart. Vi använder aldrig After Effects eller något sånt. Nej. Det... Tänk om man skulle gjort någon gång. Det var kanske kul, jag vet inte. Ja, vet fan. Alltså... Då ska man veta vad man ska göra också. Ja, det är ju så mycket, alltså... After Effects kan man göra så mycket med. Alltså, så att både färgjusteringar och allt sånt här. Men samtidigt kan man ju göra hela animationer och filmer och allting liksom. Snygga intro och man har velat det och sånt. Ja, men vi har ett snyggt intro redan. Ja, det tycker jag också. Gjort i Premiere Pro det också. När kommer nästa dubbning? Det vet man aldrig. Nej, visst. Det är ju skitsvårt. Det är ju bara impulsivt. Ja. Det är ju ren... Kommer det någonting bra till oss så gör vi det liksom. Ja. Det är så svårt också att säga, fråga folk, vad tycker ni vi ska göra? Och så säger någon, Ronja Rövardotter. Men det känns lite så. Man vill ha en scen. Ja. Alltså man vill att någon ska ha lite den här scenen och länka en video. Kan inte dubba den? Ja. Då är det lättare. Och det är jag tycker det är lättare att ta det från engelska. Alltså så. Ja, det är ett språk som inte... Det är inte kul att dubba någonting från svenska till svenska, för deras läpprörelser är ju redan på svenska. Ja. Så då blir det bara uppfackat om vi ska byta ut. Ja, precis. Men samtidigt så är det jävligt kul om man bara ändrar om lite så, klipper om klippet. Lite som vi gjorde med antikrundan. Men han byter ordning på det så det blir sån konstig stämning och sånt. Ja, det tycker jag är så jävla roligt. Du har tittat i denna lådan många gånger där inne. Nej. Nej. Har du sett det? Nej. Någon frågar vilka serier vi ser. Serier? Har du favoritserie? Ja, alltså det är skitsvårt. Men just nu tittar jag på Game of Thrones och Vikings. Mm. De är väl hyfsat lika. Vikings är ju betydligt snabbare än Game of Thrones. Mm. Det som har hänt på nu 4 säsonger Game of Thrones har ju hänt på en halv säsong Vikings nästan. Ja, men det är väl inte lika mycket politiskt spel där. Nej, fan. Eller, ja men du vet, ljuga och prata och... Nej, det är ju maktkamp hela serien, men samtidigt så går det så snabbt. Nu ska vi till England och nu är vi där. Nu ska vi hem. Och, ja, precis. Och det händer under ett halvt avsnitt. Mm. Så det är så jäkla snabbt allting. Ja. Jag kollar på Game of Thrones. Ja. Och sen kollar Walking Dead också. Ja. Nu är det ju säsongspaus där. Falling Skies tittar jag på också. Men där är också paus. Fan är det? En serie om utomjordingar som kommer till jorden och människor som slåss mot dem och med dem. Sen kollar jag på, det var lite då och då, Community. Sjukt bra. Ja. De hånar eller gör alltid hyllningar till andra kända populärkulturella serier och filmer och händelser och sånt här. Ja, ja, ja. Och sen så Modern Family. Mm. Och så sjukt kul. Ja. Men jag har lite att ta igen där, så det är gött att bara sitta och köra maraton med flera avsnitt. Ja, sen kommer det sig efter varandra. Ja, men sånt är så enkelt också. Nu i helgen har jag tittat på Workaholics. Mm. Och det är liksom 20 minuter, ett avsnitt. Och sen så, vi tar ett till. Annars har du ju din favoritserie av all time, vilken den är. Lost. Ja. Den är riktigt bra. Kolla på i höstas, var det va? Ja, jag tror det var under sommaren och hösten. Körde vi alla 6 säsonger där. Ja. Så det är gött när man har sett den. Ja. Kämpigt, vissa
stunder. Tänker man, jag är på säsong 4, nu är det snart slut. Sen bara, nej, ja, hela 5 och 6 också kvar. Ja. Men det så är... det är lite, den är jävligt flummig. Ja, men den är jävligt cool. Du får tolka lite själv hur du vill. Ja. Alltså, jag såg ju den så som man ser Game of Thrones nu ju. Mm. Alltså, varje avsnitt så, då, när det kom ut liksom. Men du, var inte du mer än 14? Nej, visst det, var ju hur den började som helst. Sen var det ju 20 när den var slut. Ja. Så det var ju skitkul. Och så gick man in på forum och sånt, så hade folk sett, precis som man gör nu på Game of Thrones när det kommer till vissa scener, mm, och sånt, att ja, så har de då kolla klipp här och kolla här och kolla här. Ja, precis. Och då var det, gjorde man samma med Lost, och så blev man helt så, oh, shit. Mm. Det är skitkul. Ja. Och då leder detta in på nästa fråga. Ja. Vilken är vår favoritkaraktär i Game of Thrones? Någon bara antyder att vi kollar på serien. Det är kul. Ja, du. Det är så många. Ja. Jag vet inte fan, alltså. Jag gillar Tyrion. Mm. Impen. Ja. Ja, han är inte dum. Han är ball. Han är cool. Han är vettig. Ja. Orättvist behandlad. Ja, och det är meningen man tycker om honom också. Känns som om han verkligen vill ändra på sin familj. Ja, verkligen. Ja, jag har ju också honom ju. Ja. Tyrion. Men sen Jon Snow tycker väl alla om. Nej, men det är bara fan, är så jävla snygg. Ja, det är också. Nej, men sen tycker jag också Khaleesi i ball. Ja. Jag ser fram emot att hon ska ta sig över. Ja, det kommer ta sig bli över vattnet och börja röja lite grann. Ja. Sluta ge sig på alla jävla städer med slavarna, det räcker nu. Ja, det börjar bli lite dött. Så de tre kan man väl säga. Mm. Det här är säkert någon som jag glömt också. Men ja. Clegane. The Hound. Ja. Och sen så kommer vi till alla de här skrev dit. Ja. Vi stack inte dit under retorspelsmässan. Nej. Förhinder. Ja, jag hade ju missuppfattat, eller så missuppfattat kan jag väl inte påstå, för jag hade ju bokat min biljett till Toughest redan i nästan vintras. Ja. Så att jag var ju upptagen, och sen så blev det förhinder för dig. Så att, men det verkar inte som om någon saknas, så att på det sättet så är det ju bra. Ja, det var skönt att ni inte saknas. Ja. Men samtidigt så kanske man får ta sig dit nästa år. Ja, förhoppningsvis. Mm. Det var andra året vi missade. Ja. Jävla skit. Det är sjukt mycket kul grejer där. Ja, jag visst. Jag hade nu kunnat köpa hur mycket som helst där. Jag såg bilder från sweatklockor som de har lagt upp under dagen. Ja. Alltså så när de stod och tittade bland alla gamla Nintendo-spel och sånt. Ja, men bara sådana små gubbar och sånt som man hade kunnat tänka sig att köpa. Ja. Ja, skitkul. Ja. Så det inte finns något som är närmare. Mm. Drygt att ta sig till Göteborg liksom. Ja. Eller Jönköping när det är Dreamhack. Ja. Alltså, lite långt ungefär. Ja. Och där ska vi upp. Ska vi dit? Ja. Ja, en dag i alla fall. Mm. Det blir bara en dag. Ja, som sist. En dags biljett. Gå runt och mysa hela dagen. Ja, äta lite och svettas lite. Och träffa på folk från Splay Gaming då kanske. Mm. De kommer vara där och röja hela tiden, antar jag. Ja, det tror jag. Och träffa folk som tittar på oss och lyssnar på oss. Och ja. Det ska bli ännu roligare detta året, för nu är det fler. Ja, och nu vet folk hur vi ser ut också. Ja. Så det är ju helt annat. Gött. Ja. Och så där syns vi. Vi tar nog, jag vet inte om det är över en helg. Ja, det var ju rätt lång tid tror jag. Dreamhack. 14-17. Ja. Jag kan kolla lite snabbt. Till och med längre. Typ på min dator. Jag tror det till och med var längre. Ja, det är ju 14, 15, 16, 17 tror jag att det är. Okej. Okay. Och då är det lördag till tisdag. Så då är vi förmodligen uppe på lördag eller söndagen. Ja. För förhoppningsvis har man väl något jobb då. Ja. Men ja, vi tar nu då. Ja. Förmodligen. Ja, men precis. Och det kommer att bli skitkul. Mm. Och anledningen till att du inte kunde dra till rättspelsmässan, det var för att jag var på Toughest. Sprang där igår. Toughest. Och det var jävligt kul. Ja. Och jag kommer göra om det. För det var riktigt, riktigt roligt. Ja. Jag trodde inte det skulle vara så kul. Och för jag trodde att det skulle vara mycket, mycket tuffare. Mm. För att det var ju 8 kilometer löpning och så var det 50 hinder på vägen. Mm. Ganska mycket så repetitivt. Hoppa över den här grejen, kryp under den här, hoppa över här, klättra över detta här. Mm. Men samtidigt så, de jobbiga grejerna var ju liksom så,
ner i vatten och hänga i rep över vatten och liksom det var mycket sånt och ringar över vatten och Varför var det jobbigt? för att jag inte kan simma. Så, så jag var tvungen att liksom så verkligen bita ihop så jag inte skulle trilla ihop eller trilla ner i Det är vattnet. säkert därför du klarar nästan alla hinder utom ett. Ja, För att visst. du, alltså gäller det livet så Ja, visst. klarar man hindren. Ja, så då ja, det blev verkligen att man taggade sig själv där och så bara hängde i ringarna över vattnet och klarade utan problem Ja. liksom. Så det var skitkul. För vi får se till att ordna nu i sommar. Jag har ju habbat suttit i gammal simlärare. Ja. Se om vi inte kan lösa detta. Jag gör en film på det. Damveteran lär sig simma, del 1. Ah, fy fan. Det är som jakten på M5K, man vet aldrig när det. Hur lång tid det kommer att ta. Får vi be Claes filma så kan jag och Habba Sutt plaska runt med dig i Så vattnet. får jag ha en sån GoPro så som sticker ut från Ja, så pannan. filmar ditt ansikte. Fy fan vad kul. Ja, vi får kolla närmare på det. Ja. Och sen så fick vi fråga om vi skulle till Sjöbo marknad också. Just det. Och där tycker jag alltid är trevligt att gå för att jag har varit där sedan jag var liten. Ja, men det är klart att vi ska till Sjöbo marknad. Det är ju lite beroende på jobb ju. Ja. Jobbsituationer, men jag har ju, vill ju alltid dit. Ja. Förra året kunde jag inte. Nej. Jag jobbar ju så jävla mycket då. Ja. Jag var där uppe en runda, fast det var ju då när det hade lugnat sig. Ja. Dagen mellan där. Se om vi kan dra dit på torsdagen och festa. Ja. Det är jättekul att vara full i Folkets park. Det är som en festival då också. Ja. Gå runt och käka pizza, åka karusell och dricka öl i Ja, parken. men precis. Det är riktigt kul. Se om man kan köpa en ball t-shirt kanske. Ja, jag köpte ju en vargtröja förra Ja, året. jag vill också ha en sån med riktigt kul när de ylar mot månen och Ja, sånt. klippa av armarna så man visar din nya tatuering. Just det. Jag Ja. gjorde det i tisdags. Ja. 6 timmar på Santeria Tattoo här i Malmö. Ja. Det är där Så jag har gjort mina också, båda två. ja, det var därför jag gjorde det där. Samma snubbe. Hos Javier. Så ja, till början var det lugnt. Jag tänkte, fan det här är chill liksom. Gjorde outlines och sånt Ja. med den vanliga. Tänkte, fan det här är ju inga problem. Jag behöver inte ens grimasera. Att jag behöver bara ligga och blunda och slappna av. Ja. Och sen börjar han skuggningen. Skuggning. Så bara. Ja. Och då blev det lite som att man fick rynka pannan lite grann. Och sen mot slutet så var det verkligen. Då var det blev Ja, olidligt för för helvete. att Och då gick han ju tillbaka och började ta i de gamla ställena. Så då drog ja. han på samma ställe igen och bara mangla ut. Det var samma när jag gjorde min på underarmen så ville han alltså det är lite så old school så där gjorde han li vissa linjer dubbelt så tjocka på vissa ställen så där gick han liksom tillbaka och fyllde i på nytt så det gjorde ju också fruktansvärt ont till slut och så är jag tillbaka där sen igen och så Ja, ju chill med den första, den som bara var en nål. ja Så tog han den andra, var 4-5 nålar ja på skuggningsmaskinen liksom. ja Som bara, och så drog han runt den. Mm. Den förra var ju liksom med att nu att han kom, så alltså bara smekte han ut all jävla bläck. Ja, visst. Ja. Skönt, så nu smörjer jag det med Bepanthen. Ja, riktigt Världens babysalva. fetaste kräm. Ja. Tänk att smörja den i ansiktet i 2 dygn och sen så har du finnar i hela livet. Typ. Så fet är den. Ja, det är ju till bröstvårtor vid amning. Ja, dels det. Ja. Och barnarövar och sånt. Alltså först så gav man till den smörjan som han höll på. Man tog så mycket ju. Ja. Så man höll ju inte på att få ut det. Nej, visst. Men det är nice. Så nu började huden falla av och det började klia och sånt här. På ärmen. Jag gjorde ett ankare förresten, det berättar jag kanske inte. Ett ankare. Ett ankare på baksidan av vänster överarm. Som jag har bild på Instagram. För er Ja. som har lyckats hitta dit. Det är rätt många. Ja, och ni som inte har gjort det så är det du ska vara snäll. Som är hashtaggen. Ja. Så hittar ni oss. Sen så, jag vet inte, vi har inte mycket mer att sammanfatta inför denna här Nej, tiden vad nu. kommer nu för video? Nu Jag håller är på med det, Easter Headhunt 2. ja, Den ska. Easterheadern 3 sitter jag med och klipper upp. Ja. Och sen så är det ganska snart kanske 10 000 prenumeranter Ja, som vi landar på. den ska vi se till att spela in. Ni kommer nog bli glada ändå. Ja. Ni har nu saknat de killarna. Ja, se om de är hemma. Se om de har möjlighet. Ja, men det ska bli, ja, vad är det, 300 som fattas eller något sånt?
250 någonting Ja, kanske. så det är ju... Det är hög tid. Ja, det ska bli riktigt kul att få 10 000 prenumeranter. 10 000! Ja. Går att se coolt ut att ha femsiffrigt. Ja, det är helt Gå annat. ifrån det här fyrasiffriga, det är så fattigt. Och så nu blir det så, precis som vi sa när vi streamade. Oh, nu fattas vi två stycken från 100. Och sen så... Försvann 15 stycken. När det är likadant här. Ja, så nu... 250 saknar vi, sen så bara är det 400 av er som bara tar bort prenumeration på oss. Bara, fy fan vad jobbigt det hade varit. Ja. Men vi tackar väl för oss och så hörs vi live ikväll Ja, när vi klockan 7. spelar BF. Blir Battlefield idag. Ja. Gött. Hej! Hej då!